William Levin som går upp i ledningen. Följt av två älvkråkor här, Ludvig och Tim. Vi ska se vem det är som har tagit upp ledningen där. Ja, de två, men det är som sagt William som håller första platsen. Lite tajtare fält där ner mot mitten. William ser ut att hålla ut ända in i mål. Efter honom har vi Tim och Ludvig. Så har vi en split kvar på banan här innan denna B-final. Pojkar 9-10 år är klar. Där har vi Anton som rullar in över mållinjen.